fredag och klockan är 3 på eftermiddagen. Då är det som vanligt dags för Fredagsmagasinet. Ett lättlyssnat program med reportage, inbjudna gäster och massor med musik. Vid mikrofonen sitter som vanligt Kurt Hjälte och vid spakarna har vi Åke Stentoft och som medpratare har vi Hasse Widlund. Programmet sänds i radiokanalen i Åkersberga på frekvensen 103,7 i Radio Österåker. Du kan också lyssna på det här programmet och alla andra program förresten över nätet på radio.ostraker.se och i din smartphone. Hämta appen som finns både för Android och iPhone. Sök efter Radio Österåker. Det här programmet presenteras av bevakningsaktiebolaget Prevendo som bevakar mer än 5000 villor i hela Roslagen. Och Viking Lines MS Rosella, Östersjöns skönaste kryssningar från Kapellskär med bussanslutning i Åkersberga. Och Österåkers Golf med 45 hål på samma plats. Då lämnar vi över till Studio 1 och Kurt Hjälte. Mycket nöje! Ja men hej och välkommen äntligen efter 15 år, eller vad sa du alltså? Ja, ungefär så, inte riktigt, efter 3 veckors uppehåll. Ja, jul och feta. Du fick tag i julgrisen som hade rymt här, förstås. Ja, han hade rymt, han var inne hos grannen och jag säger. Ja, och sen stekte du upp den. Och Åke som är nyklippt 2015 års första klippning. Ja, jag blev rädd när jag såg mig själv i spegeln. Ja, men jag som inga hår har alls. Men, och sen har vi trevligt, roligt och kul därför att vi har fått hit Jimmy. Jimmy, välkommen. Rosenholm heter jag. Det stämmer, tack ska du ha. Och aktuellt med en utställning som vi ska prata om med dig om nere på biblioteket. Just det, ja, vad härligt. Du måste prata närmare mikrofon sen hör du, när det är dags för dig att prata. Okej, okay. Ja. Hör du mig bättre nu? Nu hör jag dig jättebra. Ja, skönt. Vad får vi för första låt idag? Jag tänkte vi skulle hylla. Hylla alla som har namnsdag skulle jag säga. Men hylla alla som har namnsdag, det är ju Hjalmar idag. Det är Hulda. Ja. Hjalmar och Hulda, Hjalmar och Helmer är det. Nej. Inte Hulda, men de kan ju få med ändå. Då letar jag fram en gammal Ove Tungqvistare förstås, Hjalmar Bergström från 1960, som man ju får ta som en gratulation till alla. Alla som fyller år så där kan också ta åt sig, tycker jag. Är det Helmer Bryns orkester då som spelar, eller? Det tror jag inte. Okay. Men du är Ove Tungqvist som sjunger. Ja, det är det. Vad härligt. Då lyssnar jag på den. I Skandör och Falsterbo ska ni tro. Pappa Paulsson tuggar långsamt på sin fisk. Ängslig moder står vid spisen med sin disk. Säg mig, var har du hållt hus? Och vem har fingrat på din blus? Flickan svarar då, och hennes min är ljus. Josef och han brukar gå och släppa ner och riva upp och rycka ut i snören. Det ryker ut och vänner och det rasslar ut i rören. I dörrarna och fönsterna och gluggarna man hör en Hjalmar Bergström. Ett och två och tre och fyra och tio och sju och heja. Om ni hade sett en värre herre på att säga, titta på och kom ihåg att detta det vill säga Hjalmar Bergström. I Skanör och Falsterbo ska ni tro, satt vår flicka lika mager som Gud. Framför brasan samma natt, ganska häftigt till hon spratt. Tyt i elden var damp ner om ej ett lut. Och om en stund så dampen till ännu en gång. Och ur gnistorna steg Hjalmar med en sång. Teckla om du bliver min, så säger jag suta skorsten din. Alldeles gratis nu på livets måla spång. Ja, där kan vi gå och släppa ner och hiva upp och rycka ut i snöret. Rycka ut och ränner och det rastar ut i röret. I dörrarna på fönsterna och gluggarna man hör en Hjalmar Bergström. En, två, tre, fyra och hia upp och häcka. Om ni aldrig sett en värre herre på att säga, titta på och kom ihåg att detta det vill säga Hjalmar Bergström.
I Skanör och Falsterbom ska ni tro. Ja, det är äntligen lite lugn och ro. Sotar Hjalmar fick sin fru. Det vet både jag och du och varenda katt och kanske någon gnu. Och från orgeläktan ropte brudens far: Öpp jag nu som utgångsmatt, så tror jag att vi tar tredje versen på den där. Ja, den som är så populär. Okej, min spel så låter den så här. Ja, nu köper allihopa. Släppa er hitta och rycka upp i snöret. Rycka och bränna och drasla ut i röret. I dörrarna och bönsterna och gluggarna man hör ett. I alla världsrum. Och ett och två och tre och fyra och hi och hyra och heja. Och om ni andra sett den där kärlek på att feja. Ja, pika på nå och kom ihåg att detta det vill säga. Hjalmar Bergström. Ja. Bergström! Ja, Hjalmar Bergström, vad heter han? Jo, Hjalmar. Han är i Namstad. Hjalmar i Namstad, ja. Och det är ju väldigt vad ringrostiga vi är. Vi har haft fingrarna mest för att knyta snören på julpaket. Och sen har vi haft lite julgransplundring och sådär. Så att vi är lite ringrostiga. Förlåt oss, kära lyssnare, för detta. Och även Hjalmar då, får väl be om ursäkt. Det hände någonting med teknologin. Plötsligt så la den av ett tag. Men det ska jag inte prata om nu, för det kommer inte att märkas på reprisen. Nej, det gör det inte. Eller hur, Åke? Jag trollar vi bort det. Och någonting vi inte ska trolla bort, grabbar. Ja. Det är att vi har Jimmy här. Jimmy Rosenholm sitter här med mig i studion. Och han är en kille som han tar in vardagen i konsten. Vad menas med det, Jimmy? Ja, det är att jag ser ögonblick, eller jag ser tavlor i stort sett hela tiden. Och vissa av de ögonblicken ser jag och fångar dem och spar dem ner och på duk helt enkelt. Hur fångar du dem då när du är på Ja, om jag har tur så har jag en kamera med mig. Mm. Ibland så arrangerar jag också, alltså återskapar kanske någonting. Mm. En stämning. Är det några speciella miljöer som du brukar i favoritmiljö att vistas i att göra de här iakttagelserna? Nej, inte. Ja, med tanke på din utställning som heter Working Class Hero så kanske du var här på arbetsplatser. Ja, vissa bilder är ju definitivt där eftersom man är där ett par timmar i veckan. Mm. Så får man ju många bilder därifrån. Är du elektriker till vardags? Ja, det stämmer. Och måla på fritid? Ja. Och fantastiskt. Är det här din... Nej, du har ju haft många utställningar, eller hur? Ja, först då 2004. Oj, sen dess har du rallat på. Jag såg det i ditt mejl som jag inte kunde skriva ut här. Jaha, det var ju, kan du berätta om några höjdpunkter i utställningslivet då? Ja, det var väl den första 2004 där i Åkersberga centrum. Och sen så var det ju väldigt kul 2009 så var jag med och startade upp Ghetto Gallery som låg på Storängsvägen, om jag inte minns fel. Just det. I ett par år. Och där hade jag ett par utställningar som var väldigt roliga. Är inte det de som är tatuerare? Ghetto Gallery? Nej, de är inte tatuerade, men det var vissa medlemmar i Ghetto Gallery som är tatuerare. Hasse skrynklar med en tidning där, det hörs väldigt tydligt. Jag läser lite om artikeln om Jimmy här, vad han gör, att han menar att han älskar att måla, men att han ritar, då blir det lite annorlunda, då blir det graffiti. Ja, precis. Hur kommer det sig? Det kommer sig ifrån att jag är dyslektiker, skulle jag vilja påstå. Och när det uppdagades att jag var det så fick jag liksom sitta framför en dataskärm och gissa bokstäver, och det hoppar bokstäver i dataskärmen. Så bokstäver för mig har varit väldigt fascinerande, eller jag liksom tänkte mycket på bokstäver. Och när man var skoltrött så började man rita, och då började jag rita bokstäver. Ja, helt enkelt. Spännande. Alltså på in den vägen också. Ja, precis. Mm. Och då så... Ja, och då visade det sig att det var ju graffiti som jag gjorde. Även om jag inte visste riktigt vad det var då. Fast jag gjorde det, så att säga. Men Jim, får vi börja från början? Var är du född någonstans? Jag är född och uppvuxen i Åkersberga. Det är du, ja. Och det var någon gång i skolan där som en lärare stack en pensel i handen på dig. Var det så? Ja, det stämmer. I gymnasiet... fick jag en oljepensel i handen.
Och lite oljefärger. Ja, absolut. Så han såg bara vad du kunde bli. Ja, han uppfattade väl att jag tyckte om att måla liksom. Ja. Men nu med det har du gjort en egen ateljé uppe i Angon. Ja, exakt. Det är i mitt hem. Där jag bor. Ja, det är bostaden. Jaha. Ja, också. Absolut. Du gjorde några stora plakat långt innan Ljusterö i somras gjorde den här graffiti-utställningen. Så var du titta på den förresten? Ja, jag var där och titta. Var du med och jobba också? Nej, det fick jag inte vara. Men det fanns nere vid skolan fanns det ju en vägg där man kunde delta själv, eller hur? Vilken skola tänkte du på då? Ja, vid Ljusterö skolan. Just lite det. Längre bort från torget, där har eleverna möjlighet att agera. Ja, men det var nog lite senare och då hade jag nog inte tillfälle. Nej, just det. Men det är kul att graffitin tas tillvara nu, eller hur? Ja, det tycker jag absolut. Graffitin kan man ju forma till det man vill att det ska vara, så att säga. Men det är ju många som upplever det som klotter. Hur reagerar du på det? Ja, klotter är ju någonting som är snabbt slarvigt utfört. Ja, det är det, men den här taggen när man berättar vem man är som... Ja, exakt. Men det är ju på Ljusterö kanske de fick stå där en vecka ungefär. En tagg utförs ju på x antal sekunder, men hade vederbörande möjlighet att stå en vecka så kanske det hade blivit lite... icke slarvigt och snabbt utfört. Ja, men det är precis så man borde ägna. Många städer har ju såna där väggar som man då och då byter ut där folk får chansen att måla på, eller hur? Ja, absolut, absolut. Hur var det med dig själv under ungdomsåren då? För idag är det väl ungefär 30 år, eller hur är det? Ja, det stämmer exakt. Ja. 30 år är jag. Ja, och var du ute och kladda också, snabba? Det förekom. Ja. Jag har varit lite... straffad för det när jag ungefär var 13 år, om jag inte minns fel. Ja. Du var så sugen på att få etablera. Hur såg din tagg ut då ungefär? Ja, den var svart. Den var kolsvart. Ja, absolut. Becksvart var den. Helt klart. Men det var nog bokstäver i alla fall då, eftersom du fascinerades av dem, eller hur? Ja, absolut. Ja. Det var det ju. Och... Men vad härligt att du fick en oljefeeling för att måla. Ja, det är kul att någon såg det och tog vara på det. Verkligen. Jag hade själv beordning och uppförande när jag gick för väldigt många år sedan eftersom jag är född på 30-talet, vet du. Och det var därför att jag älskade att teckna men inte var så road av matte. Okay. Så att när vår ordinarie lärare blev sjuk så var det en seminarist som gick på utbildnings till lärare som kom in då som reserv medan hon åkte och vila upp sig. Och då, det sista vår ordinarie fröken sa, ni får inte börja räkna förrän jag meddelar er ersättningslärare var ni ska börja. Så idag, det gjorde hon väl för att blidka oss lite, för hon var rätt tuff den dagen. Så får ni rita. Och det tog jag ju vara på. Så i 2 månader när hon var borta, så fort det blev matte, så sa jag till fröken, hör du, vi får inte börja rita, eller börja med matte förrän hon har berättat för dig vad vi ska ha, så vi tecknar. Men vad tecknade du för något då? Vad ritade du? Lite djungelbilder. Jag älskade Tarzan och Stålmannen och lite sådär. Så det var mycket i naturupplevelser, men tyvärr försvann det sen. Ja. Men jag har alltid älskat bilder däremot, eftersom jag har sysslat med det hela mitt liv, multimedia alltså, i olika former. Ja, absolut. Ja, bilder är ju fantastiskt. Ja, det säger mycket, hör. Till och med kan det man bli mördad för det. Ja. Som de här parisiska eländet som hände. Ja, det är ju bedrövligt att folk ska ta det personligt. Ja, att man inte fattar att en karikatyr och inget nedsättande om individen. Men det är ju som att bli imiterad av Bosse Parnevik, eller hur? Ja, och de älskade ju det, alla politiker, för att då var man ju någon. Ja, just. Om det är någon som bryr sig om det så. Men tillbaks till dig nu då. Och du har alltså bott kvar här i Åkersberga? Ja, exakt. Och du har en brorsa som spelar, säger du, eller gör musik? Ja, exakt. Så jag är väldigt van med den här tekniken som ni har här i radiostudion.
Den är bekant, så att säga. Det är, han har en studio. Alltså. Han har studio. Han hade studio hemma hos mig ett tag, till exempel. Ja, oh, härligt. Så. Hur gammal är han då? Ja, han är ju då 34. Ja, han är storebror. Ja, visst. Jaha. Hörru du, då skulle vi vilja att du... Vad är det, Åke? Han har önskat musik, eller hur, Jimmy? Du har ju önskat lite musik. Ja, exakt. Vad har vi på listan möjligen? Jag önskade mig Jerry Williams Working Class Hero till exempel. Ja, men självklart. Det ska vi ju spela. Som var passande till min utställning där. Ja, den heter ju just Working Class Hero. Och så lämpligt då när han är aktuell i tv-programmen. Ja. Jerka. Som du vet bodde han en stund också i Åkerstorp. Eller hans pappa i alla fall. Han var ofta där. Ja, stämmer. Då ska vi spela den hos EVM. Nej, men jag tycker att vi spår den som en final så att folk med hjälp av Working Class Hero och Jerka går ner till biblioteket som har uppe till, hur länge är det på fredagar? Till 6? Ja, till 18 i alla fall. Ja. Och sen är det lördag söndag också. Som ja, då är det uppe till 3. Just det. Sen pågår den ju till den 3 februari. Ja, det gäller att hänga på. Ja, eller hur? Absolut. Men du hade... Om vi pratar om Bob Marley här. Ja, du är reggae-pojk idag. Ja, jag är reggae-skalle, absolut. Jag gillar baktakt. Jag vet inte, den tilltalar mig. Ja. Det är... Slaget kommer lite efter helt enkelt. Och då har man lite mer betänketid. Det ja, så. Kan ju vara skönt. Målar du med hjälp av det i studion då? Ja, absolut. Musiken är ju den största influensen kanske. Alltså. Det är det, ja. Helt klart. Det är det som inspirerar mest. Ja. Den är alltid närvarande. Den då, Hasse, så kan du ta över sen. Mm. Vi kan börja med den då, Bob Marley. Ja, okej. Okay. Ja, ja. Vilken blev det då? This Love blir det i en ny mix som kom förra året. En Montmartre-remix kallar man den. Man gör ju ofta så med gamla låtar att man försöker få folk att lyssna genom att lägga i lite av dagens takter. Och det har man väl... gjort lite här. Ja, lite modern dansrytm i det hela. Vi testar den. Ja. Din mic funkar inte. Nej, då får jag prata i den micen istället. Då. Om det nog blir nog bättre. Ja. Men det kör låten då. Bob Marley kommer här.
Som den här mikrofonen. Ja, det får vi göra. This Love hörde vi med, jag höll på att säga John Lennon, men det har ju inte, bara för att jag såg John Lennon framför mig här. Bob Marley, stor, otroligt stor. Han har väl fortfarande publikrekordet på Grönan här för mig, är det inte så? Ja, det sägs det, men sen ryktas det väl om att andra tar det ibland, men... Okej, det beror på lite läget. Ja, det beror på hur man räknar, tror jag. Ja, det var väldigt många som kom när han hade en konsert på Grönan i alla fall. Det var, de fick ju stänga av ingångarna ett tag för att det var... Så otroligt mycket folk. Men det är härligt att stå med en riktig reggae-sångare och följa med i baktakten. Eller hur? Ja, det är väl den första rytm man hör. Vad hjärtat slår väl i baktakt? Inte så? Ja, det kanske det är. Ja, jag tror det. Det vet du. Ja. Alltså, jag får pröva. Ja, det stämmer nog. Det är så faktiskt, ja. Men Jimmy Rosenholm, han har gått från klarhet till klarhet med en annan sak också. Han jobbar med en annan teknik. Vilken då? Ja, jag försöker lära mig skiktmåleri just nu. Och sen så blandar jag den då med sprayburken. Mm. Gör du stora tavlor? Jag kan göra väldigt stora tavlor, absolut. Den största som hänger nere på biblioteket just nu är 180x135. Mm. Okay. Så det är ju ganska stort. Hur föraktar man en sån här? Man har en bil som man kan låna på valfritt bolag. Flyttskåp. Ja. Ja, det är ju fina. Det är härligt att stå med och jobba med stora tavlor också, kan jag tänka mig. Ja, det är jättekul. Nackdelen blir just när man ska förflytta dem och så. Mm. Har jag lärt mig. Hur tänker man inte på just när man håller på att skapa någonting eller inte? Har du redan i huvudet att du skaffade det här formatet att måla på? Att det ska bli en stor målning, eller finns motivet klart då? När du tänker på storleken eller... Nej, jag vet inte riktigt hur jag väljer hur stor duken blir faktiskt. Men du, hur beställde du den? Är det väv? Jag köper lös duk som är grunderad, och jag brukar också extra grundera den och sandpappra den så att det blir en hel slät så man inte får några knotter på duken. Jaha. Kan man göra. Det blir lättare att göra små fina detaljer till exempel. Mm. Har du bestämt dig från början i vilket format du ska göra den? Ska du göra en typ tavlan där med Elvis, eller ska du göra en typ papegojorna? Bestämmer du det innan hur mycket yta du ska använda för att göra ditt konstverk? Ja, oftast så spänner jag ju upp. Jag köper ju en kilram som det heter, som man spänner duken på. Mm. Och där är ju då formatet. Sen får man ju förhålla sig till det. Mm. Precis, det är formatet givet. Ja. Mm. Men det är en spännande teknik. Ja, absolut. Skiktmåleriet är ju mer en form då man liksom mer målar lager på lager. Att man målar med transparent färg. Man spär ut den helt enkelt med olika medium, oljan då. Mm. Och vilket ger ett lyster och djup i färgen. Ja, så att du ser bakomliggande redan målade detaljer och sånt där ligger kvar bakom. Ja, precis. Och då kan man ju välja olika toner då om man vill. Det är jättespännande med en sån förklaring. Du snackade om 3D, gjorde du inte det? Ja. Alltså. Ja. Ja, precis. Den kommer väl liksom, jag jobbar ju mycket med kuber, så där en tredimensionell form. Och den kommer ju dels ur att jag har ritat de här bokstäverna som oftast formar sig så. Men sen så fastnade jag lite där i graffitin, och då började jag liksom, jag ville ha någonting mer djup i bilderna. På något vis. Och då började jag rita djupa bokstäver. Bokstäver som försvinner bort. Eller kommer fram, beror på hur man vill se det. Mm. Och det skapar ju då en tredimensionell... Det är ju spännande att tänka på det när man tittar på dina målningar. När man vet hur bokstäverna gjordes från början i stenplattor.
Så den här antikvan som nu när du, om du har alfabetet, så är det schatteringar och hårsträck i botten och i ändarna på dem för att det sprack i stenen. Ja. Och det tycker jag fortfarande är det vackraste. Grotesk heter det här när det är raka utan klackar eller så. Bryr du dig om den formen på bokstäven också? Nu begriper jag inte riktigt vilken form du menar. Nej, men antikvan, om du tittar på till exempel Riddarhusets fris, om de går ner runt i stan och kikar, ja. Det är antikva. För att då går det ut i botten på ett N till exempel. Va? Så ett litet streck över till andra sidan. Och upp i toppen på N:ets andra sida så är det en klack också. Så det klackar på antikvan kan man säga. Och den baseras ju på, Hasse vet ju mycket om det där också som jobbade i textbranschen i många år. Mm. Var en antikvan. Grotesk är ju bara en rak stolpe rakt ner sådär. På ett N och snett lika tjock och upp lika tjock. Just det. Vet du då? Ja, jag förstår vad du menar. Och absolut så har jag ju sett olika typskrifter. Ja. Men... jag har väl mest fantiserat fram mina egna former. Jag skulle tänka mig det, eller hur? Framförallt när du gjorde din tagg. Ja. I svart, som du sa. Ja, precis. åter till det. Jag kommer ihåg hur de sa att man inte fick göra sådär. Då frågade jag, varför då? Då sa de att nej, men det är inte fint, det blir fult sådär. Nej, men jag och sen dess det. Har jag liksom försökt göra fint och fint och fint och fint. Ja, så är det så. Ja. Vem är det som har mag att bedöma det, vad som är fint? Ja, det var polisen Barbro här, globala mästaren i konstvetenskap. Vad är det här för motiv du har målat? Det där är en lastbil och min far som sitter framför lastbilen. Jaha, är det det? Är det? Japp. Det ska vara så att det ser ut att den går på räls. Ja, det kan det se ut som härifrån, det håller jag med om. Men det, när man ser den live så ser det mer ut som en väg. Så. Det förstår jag. Mm. Här. Det är en fin motiv. Kul motiv. Ja. Det här var det... För att bara säga att du tar fram Åkersbergkanalen senaste numret, sidan 17, så kan ni se de här bilderna som Hasse pratar om. Vi har bara två av dem. Hur många är det som sitter på vägen ner i biblioteket? Det är 10 oljemålningar och sen så har jag massor med skisser och teckningar. Jaha. Är de som är här? Ja, precis. Mm. De är på bilden i tidningen än. Ta fram med kanalen, alla känner Storkersborg, titta där, sidan 17 som Åker sa. Där har vi Jimmy visar när han tar in vardagen i konsten. Men nu vill Jimmy höra en låt till med en kille som har varit med i tv. Jag tror att det är ett annat som Åka plockar fram som du också gillade en gång i tiden. Vilket var det? Coca-Cola, ja. Så har vi hittat. Jajamän, vad fin. Han har rotat i skivbunten. Ja, härliga Åkersbergabandet. Ja. Mm. De dyker upp fortfarande lite då och då på sådana här specialspelningar. Det var förra året så vet jag att de var spelade någonstans. Annars har de ju formellt upphört, men man kan hålla ögonen öppna så kan man få se dem. Ja, har du tagit titta på dem någon gång? Oj, gjorde jag det? Jag kanske inte har sett dem live faktiskt, men det kan man tillägga att konst bör ses live. Deras buss hade du ju kunnat gjort underverk på, tror jag. Ja. Deras orkesterbuss som man såg här i Berga rätt ofta när det begav sig. Det var väl en liten sån där skåpbil. Ja visst, där stod Coca-Cola på. Ja. Och vad blev det då? Ja, nu tog jag sådär självsvådet här. Tiroler shorts. Kan det vara något? Kommer du ihåg det? Det låter bekant. Jag hoppas du gillar den. Absolut. Här igen. Vi har gått i rollercoach med hjärtan på någonstans.
Vi har mikrofoner, vi har bara en kurka. Om det inte passar oss så kan det hända att vi kysser varandra. Det är ungefär som, vad heter de som äter köttbullar och spaghetti? Ja, just det, Lady Russen, ja. Men du är inte så lufsig som du brukar vara, men ta det. Tack, tack. Kurorekort. Med Coca-Cola. Jag tänkte, Jimmy, du nämnde här när du var 13 år så åkte du fast någon gång när du sprayade. Skulle du ha hjälp, tror du, i den åldern, om man är ute för att visa sin tagg och måla, om man har ett legalt plank, som Kurt var inne på här tidigare, som man får måla på, skulle man göra det, eller är det spänningen att göra det någon annanstans där man inte får det som driver den? Ja, det där är ju en fråga som återkommer ofta kring graffiti, och jag tror ju absolut, alltså de har ju liksom inte med varandra att göra egentligen, men har man en laglig vägg så finns det i alla fall en möjlighet, så att säga. Ja, framförallt så, som du säger, det är en tagg är ju en hastig markering att man har varit där. Ja. Och så kommer en sanerare så fort det är någon som ropar och tvättar bort det där. För man anser ju att det är en inledning till kriminalitet när man gör sånt där som man inte får göra. Ja, just det. Då kanske. Men det, om man nu får tid på sig och har en legal vägg, så det är under tak också så att det inte regnar bort medan man håller på, eller hur? Ja, sprayburken är ju biten ändå, eller hur? Ja, det gör den ju, och det kan ju bli en fin effekt på själva konstverket om det regnar samtidigt på det. Ja, det gör det, ja. Kommer ni ihåg det här klotterplanken som fanns en gång i tiden? Inne vid Högtorget? Nej, men det var väl ett försök att erbjuda. Men det var ju det man gjorde nu då på Ljusterö. För hur lång är det? 35 meter lång vägg med tegelpannor som skydd. Ja, det var väldigt fin vägg faktiskt. Mycket fin. Och så har de ljussatt den nu också. De har men, det, men det är ju mer, det är ju det är ett konstverk, en offentlig liksom, ja, visst är det utsmyckning. Det. En öppen vägg är en vägg som folk, alla får gå och måla på och måla över varandra. Och det blir en liksom en konstant levande vägg som rör på sig. Men i ett sånt läge så är det väl kul att spara foton lite då och då. Idag när det är så enkelt in
smartphone och plåta grejerna. Ja, absolut. Det är bara att fota på. Eller hur? Det är det, det som fanns på Sergels torg där. De gjorde ju nya, alla plåtar på varandra och så vidare. Det på varandra? Ja, ja. Men på klotterplanket då. Mm. Du kommer och plåtar, sen kommer jag, sen kommer du, sen kommer du. Och sen, så blir det då ett konstverk så småningom. Men man kallade det för klotter. Ja, det gjorde man då, ja. Och graffiti har ju blivit en egen konstart. Det kämpas ju för det. Det är det man vill, alltså ditt ursprung, Jimmy, det är ju graffiti idag. Ja, man säger ju så. Det är det jag har hållit på med. Och alltså graffiti är ju, alltså det är ju gamla bergsristningar, bergsmålningar. Det är den första graffitin. Just in i grottor och sånt där och på stenar och så. Så ja. Folk hade lust att uttrycka sig redan då, ja. Ja, visst. Och det är väl något man lämnar efter sig helt enkelt. Hinner du med att vara elektriker då? Knappt alltså. jag kände det idag faktiskt. Det är lite fullt i huvudet ibland för att jag har väldigt många idéer och saker. Jag vet inte hur många tavlor jag har sett idag. Till exempel som jag skulle behövt göra istället för att skruva ett vägguttag. Men istället så kanske jag inte hade sett tavlorna. Nej, du menar, så det beror på hur man... Det går inte att fotografera av dem, men hur spar du ner dem? Det går inte heller att plåta det så när du tänker på det. Men du har inget anteckningsblock mer än när du är ute och elektriker då? Nej. Det är bara ritningar. Jag har ju, ibland så får man ju möjlighet att rita lite också. Mm. Men ibland så tar man sig tid för att fota någonting om man kanske tycker att den är... Ja, ger dig... Den här är bättre än de andra tidigare som man har skådat liksom. Härligt. Ja, det är någon färg, någon vinkel, liksom något samspel i bilden som man faller för. Men hörni, det är dags att tacka Jimmy tycker jag och se till att ni bryter upp och går ner till biblioteket. Och det är kul, vad heter lokalen? Vågen heter väl biblioteket? Galleri Vågen heter just det. Och biblioteket är biblioteket. Galleri. Ja. Ja, den lokalen som målningarna finns i. Ja, precis. Ligger ju i Österåkers bibliotek. Och då får ni känsla för hur konstnären Jimmy har gått ifrån klottet i graffiti och vidare i livet. Ja, till oljemåleri och skickmåleri. Ja, gammalt klassiskt, härligt. Mm. Underbart. Och du har temat för utställningen var Jerry Williams monsterlåt. Vad var det nu då? Ja, Working Class Hero har jag döpt utställningen till just för att hedra då de jag arbetat med och kanske framförallt de som dog förra året på sina arbetsplatser. Hur många jag tror att det var en per dag ungefär dör på en byggarbetsplats. Man inte iakttar säkerhet alltså? Ja, så är det. Det är ingen risk för att man står och monterar plus och minus på fel ställen när man står och tänker på vilka konstverk man skulle kunna skapa? Absolut inte. det är inte det. Du har väl en av de farligaste, men det är väl inte det skrå som drabbas värst, eller hur? Nej, det är det inte. Alltså jag jobbar ju med nyproduktion och då är elen avstängd. Just det. Vanligtvis sådär. Eller det finns ingen möjlighet att det finns el på fötten. Nej, du trycker in sladdar i rör alltså. Ja. Om det inte finns där redan. Exakt. Härligt, hörru. Ska vi ta den då, Åke? Working Class Hero med Jerka. Absolut. Det tycker jag är härligt. Det har vi längt efter nu. Ja, dessutom är det kan man ju titta på SVT Play. Både på Jerkas avskedskonserter. Mm, det är uppdelade på 2 timmar där. Ja. Den andra delen kommer att gå i repris också om man inte vill titta på Play. Mm. Häng på! Tack Jimmy för att du kom och lycka till! Tack själva, det var kul att komma hit och träffa er. Och välkommen tillbaka! Och din bror är musiker så vore det kul om han hörde av sig också. Ja, vi får göra ett gemensamt gig här någon gång. Ja, men absolut. Lite live-molleri. Medan han spelar så står du här och gör en tavla. Ja. Det blir perfekt. Vi säger så. Jerka här. Hej då. Hej. Hej då.
Thank you.
Class Hero och Jerry Williams spelade vi speciellt för Jimmy då. Tack så hemskt mycket Jimmy för besöket här. Ska vi se om kort sätter på mikrofonerna bara som vi har. Ja, men det, de är... ja, det är nu då. Nej, det är på. Ja, jajamän, det kan du få. Ja. Vi har haft besöket av en härlig kille, Jimmy Rosenholm, som har berättat om sitt konstnärsliv och hur han gör fina tavlor och ställer ut dem på biblioteket här i Uppsbergen.